Allihopa, välkommen till en ny video, min kanal. Hej. Victor blir nya Minimin, du blir nya Josh Cirk. Kevin, vad hette det vapnet du körde med? T-shirt. Okej, den tar jag också, för den verkar fett jävla bra. Kolla att sen. Vi är uppe. Nah, I love some, I'm not that good in Star Wars. No, Jonte is springing. Jonte! I said, I'm gonna go under him. Oh, it's not. På Anton. Hej, Johannes. Okej. Oh, it's bloody Darth. Fucking hell, mate. Kämpa, Johannes. Alltså, varför är det så dum? Det är så stora kämpar. Så ser ni någon? Jag ser absolut ingen. Jag ser en. Vad sa du? Alltså, åh, så... Aj, jag får... Den här går inte bra, den här rundan, alltså. Är ni inte med längre? Jo, Kevin är där och Albin är där, jag har. Du ser plattis, man. Jag tar illa ut. Jävlar! Så jag hatar den här banan. Ska du inte lämna byta banan? Jo, fan det tycker jag. Jävla AT-T. Ja, jag har med. Vi kör den vintern, den är rolig fan. Den är fan bäst. Namn. Så nu kan jag ändra namn här. Ingen. Jag hade bara typ 100. Ska vi köra eller? Ja, det är läget. Jonte, ska vi köra kod? Anton. Till att äga spår och kolla på mig. Jag söker och banar med. Han skrev det. Ja. Ja. Kevin, ska du hitta ett game eller? Jag håller på. Nej, jag är med. Din huvud eller? I mean. Jag har sett att träningar med att du ska koka den. Åh, för helvete. Då är vi igång igen. Jag ska göra så här. Hur fan byter man namn? Jo, inte kanske. Men, vad heter du på... Vad heter du? Jag vet inte, jag heter... Sök bara på Victor Kristiansson. Ja, ah, det är en uppdatering på kodet. Jo. Jo, jag heter nu Victor TZ, kanske. Aj, det är så 32 minuter kvar. Sök på Victor TZ eller Victor Kristiansson. Hallå? Är det mycket att jag spinner med? Jag syns att Victor TZ är min offensiv. Nej. Oh my god. Vad finns det? Livesändning. Ja, det visste inte ens jag.
Kolla det. Kolla det. Uppling station has been activated. Jonte. Locking sequence offline. Yeah, jag fick min första kill. Oh shit. Fan, det är Orbital. I don't. Jo, det var en Orbital strike. Oh, fuck. I don't. Jag kommer att få skicka. Jag får ut och fan. Have another kill. Oj, okej. Nå, det kul. Jag är sitt. Och jag just challenge. Ja, man ska till nåt hero. Nej, det är under mig. Det tar mig. Ja, det är under mig. Åh. Det är snyggt. Kan till nåt hero. Affa. Åh oh, jävlar, jag kom in extra till. Går det bra, grabbar? Hade vi inte stannat va? Vi är över. Press on in the X-wing. Jag får dra, far. Jag får dra, killa. Jag har orbital strike. Nej, jag hade fail också. Nej, jag fick inte dra för idag. It's lagging a bit. Why weak tracking signal initialized? Jag får jättemycket. Yeah, jävlar vad det laggar för mig. Boom! Oh, jävlar! Det var en X-Wing. Det var jag. Skjut på den. Fan. Han hade kul. Oh shit! Fucking inte i stil. Okej, okay, alltså det här var inte fan riktigt på. Ja, visst är det. Jag älskar fan då. Okej, så testar en t-shirt. Nej, han går bakom han i jäveln. Det är du ska campa med den typ, alltså skjuta på långa sträckor. Nej, jag tar det efter nu för jag trodde jag såg en hero picka. Du är precis. Vad gör du? Jag har fan gjort another one. Läggas in i helvete. Så läggat sönder. Ja, ah, men jag uppdaterar. Åh, helvete. Det är bara min jänta. Vad fan är det? Åh, jävlar, vilken kill. Very nice kill there, lads. You put the weed in the coco, then you light the chair. Jävla. Ah, jävla orbital. Jag vill ha denna. Yes. Ska du bara få ägga vann? Lambi, du går ändå och skämtar. Det läkar som fan, så det är rätt fort, så det går. Ja. Skit, nej, jag kunde fått en kill, jävla bajs. De är typ överallt. Jävla AT-AT. Y-wing locked in. Om inte. Jävla, det var frysigt. Vilket är det bra? Men jag gillar det här med vapnet. T-21, där var han. Ja. Hallå, om ni sök på Victor TZ så kan jag livesända på YouTube.
Jag vet, men kolla, för jag livesänder just nu. Vad är det? Sök på Victor TZ, ja, så tror jag finns. Vad heter jag, Alvin? Står det? Akkara, aj, vad fan vad dåligt. Very bad by me. Sorry. Hold the Imperials off that locator. We won't get any air support without it. Stormtroopers ahead. Aj, vad fan kan jag inte få honom. Victor TZ bara. Sök på Victor Kristiansson. Jag får inte mig. Vad skulle jag söka på? Victor Kristiansson. Mitt namn. Nästa. Locked onto AT-AT coordinates. Nästa. Åh. Jävla. Nej, nu går det inte. Nu går det inte bra, grabbar. Jag kommer inte ut ur den här jävla hålan. Så de skjuter fan överallt. Nej, någon där, Kevin. Nej, jag är inte då. Y-Wing report positive lock on the enemy walker. Akta, Kevin, akta rygg. Svår assist. Y-Wing down. Ja, äntligen en kill fucking combat. Aj, för helvete. Du laggar sönder på mig helt fri. Oh my god. Bomba jävel. Så nu kommer jag ut och den här jävla hårna. Äntligen. Kolla någon ny stream förresten. Ja. Gött lads. Riktigt schysst. Tycker du... Prenumererar du, Lambe? Ja, men gör det då, för fan. Hallå, det kommer inte upp på Victor Kristiansson heller. Kör bara på Victor TZ. Åh, jag förstör den sånt, tror jag. Det kan inte vara jag. Prenumerera för. Tack, Alvin. Nej, vi kör fan. Jag ska fan ha revansch. Det här går inte bra. Och du tänkte när jag har 4-5 miljoner subscribers. Då var du den första som subscribade. Då tar jag 10. Nu gör jag en sån här, jag har ett plan nu. Så jag ska köra ner här. Yes, fan vad gött. Jävlar många som sköts på mig. Fick man en klassist. Schysst. Ja, jag kan fan köra ett plan alltså. Oh my god, jag fick inte han. Y-Wing targeting systems locked in. Commander Skywalker is on the way. Jag är helt sjuk. Fan alltså. Jag tar inte det som är. Nej. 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 Jo. Eller vem vet? Nej. Tyst. Mina bogar. Ja. Jag ska köra Activision nu. Bomber received AT-AT coordinates. Ja, jag är uppe. Ja, va. Jag har 4 minuter kvar.
Ja då. Kan vi förstå den sån där jävel. Jag ska trycka först. Vem fan var det? Ja. Hallå, posy posy. Han är jävligt ska byta vapen för T-shirt var riktigt dåligt. Vi måste använda på rate sight. Åh jävlar vad jag failar. Det går fan 13-11, det är inte tillräckligt bra alltså. Ni går ändå... Nej, inte någon av oss går bra egentligen. Jag kan se på bara fett. Ja, men jag är inga bra, jag var inte bäst. Oh, jävla, jävla pulskärnen. Går inte bra nu då? Ja, inte. Jag är bara för det. Yes, äntligen en kill. Anton, vad gör du? Jag är med. Alltså, Bobba har 87 i liv. Man har riktigt mycket liv. Flapp. Oj. Kör nu, min här. Nej, jag har inte stått. Bobba! Ja, jag quittar snart alltså. Du måste ju vara alla jättemma. Den bästa av dem alla. Well done. Now defended. Åh, oh, fan, double kill. Har du hittat den, Jana? Fick jag en lightbox? Ja, jag har en lightbox. Jag har en lightbox. Jag kommer. Nej. Janne, har du hittat min kanal? Nej. Oh yeah, alltså. Fan, vi hatar Bobba. Men! You failed to host lobby. Yeah, you're right. Hur fan kunde jag inte få han? Han har 13 liv kvar. The walker is exposed. Focus all firepower on it. Ja, jag fick ju crit gott till assist, inte kul eller? Walker is within firing range of our main power generator. Take it down. Fuck you. Ja. Yes, we got... Oh, vi vann, bitch! Åh, oh, jävlar! Ja, nu kör vi, killar. Alltså, det går åt helvete. Det är bara för att sända oss en lärare. Vad kör vi? Vi kan nu 17-15 första rundan, så det är ju rätt hyfsat. Nej. Anta, hur kan du ha en whipper? Jag kör en runda till, tror jag. Det var. Jag tror det jag kände. Ja, alltså den där war machine, den är inte bra. Nej, men du tror det bästa du kan, Jan. Nej. Jo, det tror jag. Nej, nu ska vi inte göra tasken. Gör det här. Nej, tack Anton. Ja, inte den där. Ja, nej, jag dog redan. Åt rätt spel. Okej, men stuket. Ska vi spela lite mer? Jag kan inte köra den jävla matchen. Vi kör inte den här banan. Den är för dålig. Va? Vem är den? Vilken bana ska vi ta? Alltså, vi har inte en enda fram. Vi kör hela så snygga. Nej, vi kör detta, Kevin. Kom igen. Helvete, kom igen. Ja, men bara för att det går helvete för dig så behöver du inte gå till helvete, för oss. Nej, jag kommer att lagga så fan. Det var så många lobbyn att jag har rekordat. Men det kommer ju lagga där också. Jag lämnar. De är helt sjuka. Never give up, gabba. Albin, ska vi köra det eller? Jo, jag och Jonte har redan gjort det. Albin, ska vi köra det? Ja, då lämnar jag väl också. Vi kan köra. Vi kör den på Endor, kör vi.
Ja, okej. Okay. Jag fixar det. One moment, just... Efter att alltså, jag sticker... Nu såg jag, nu såg jag. Hallå? Jag har bara kollat min gubbe och typ rör på han. Jag är en hallå. Kom igen nu Lambi, nu kör vi. Jag har inte låt han, jag är en. Låt han, kom igen nu. Låtis. La. Gub. Magneto combine. Men Alvin, hur gör du Kevin så att ni typ alltså lägger upp videor? Vi gör det. Va? Vi bara gör det. Ja. Kommer detta läggas upp sen eller? Vad sa du? Ja, det är klart. Vad sa du? Jag vet inte. Vad sa du? Fan vad du stammar då. Det är ju du som är hörselskada som säger vad sa du 3 gånger. The rebels have taken control of the uplink station. Shut it down to stop a Y-wing bomber attack. Ah, jag kom in hit och vet inte hur vi får. Ja. Att man hittar, jag har inte hittat någon typ. The Y-wing has targeting lock on our walker. Där kommer många. Oh jävlar vad många. Ja, så kommer han. Oh, jag såg inte den jäveln. Hej, killa. Kom igen nu. Viktor, spring in lite. Vad ska jag? Fan. Vad fan var det? Jag dör! Oh shit. Kom igen killar, vi har detta. Jag är taggad nu. Kom igen. Så fy fan Albin, jag hittar inga folk. Du var bara allting. Vi går inte right där. Vi ska ju nästan. Alltså Albin, har du hittat någon? Där är en högre. Jag vet inte, du kommer att se. Vad fan är det som skjuter då? Och jag ser inte hit någon. Oh my god, Luke Skywalker. Åh fy fan, han dödde mig också. Jag springer. Spring! Alltså what the fuck, det är så jävla svårt att hitta folk. Skywalker has been defeated. Inform Lord Vader. Ja, yes, äntligen fick jag en kill. Jag får några kills. Jag fick min första, när jag hittade min första och fick min första. Och så fick någon annan en jävla. Den här fett dålig primärkamp på. Så kasta en... Åh, den är skit. Jag vill inte kolla. Oh my god. På orbital strike. Sätter den där. Åh, oh, åh. Oh. Nej.
Alltså jag träffar skitmånga, jag fick inte någon. Alltså jag hittar någon aldrig. Jag kör en sån sak nu. Ah, jag måste lämna. Vad smäller. Fan, spring. Varför lämnar den hela jävla tiden? Jag tror att man lämnar, det tycker jag om. Men alltså, när man hittar någon så, nej, alltså, det går inte. Nej, jag ska inte se det på att det. Jag ska fejpa nu till det. Jag har inte upp det. Jag lovar inte att jag ska fejpa. Jag har försökt fejpa. Nej. The rebels have activated the uplink station. We must shut it down. Ah, got it. Måste leva. Oh, jävlar, vilken fiskare. Nej, kom igen nu, vi ska få helvete. Jag hittar inga. Jag hittar faktiskt inga. Fan, kan jag se mig då? Anton, är du med fortfarande? Ja, yeah, fortfarande. Ja, bra. Aj. Alltså, det går det, inte. Det är inte fan inga. Det är bra att du är med. Jag är på skit. Om det kan vara fler. Vad är det för några spel? Alltså, vad är det med? Har du lämnat? Man lämnar när det går dåligt. Alltså, så får man en kill, Aziz. Jag kämpar i alla fall. We disabled the rebel uplink. Do not allow them to reactivate. Scanners indicate the rebels have activated an uplink station. Yes, kom igen, jag vill ha denna. Jag står AT-AT. Va, skämtar du? Fick jag att... Äntligen, nu hittar jag en person. Yes, du kunde bli AT-AT. Jag blev AT-AT. Så jag har fan blivit trevligt typ två, tre gånger. Alltså, oh my god. Jävla fullskan. Jag får lite en kill av den här. Can you get a kill? Nej, Albin vet. Fan, jag vill skämma ut. Är med? Jag fick inte en enda kill. The rebels have taken control of the uplink station. You must shut it down to stop a Y-wing bomber attack. Headshot. Gadol. Yes, jag fick en kill, fan vad ghost. Jag vet hur det känns, Jonny. Fan vad jag tar hela rundan på mig. Du vet, jag har kört den här runnen på Star Wars, jag har inte tittat någon typ. När jag väl ser dem så springer de iväg när jag har varit precis sen.
Ja, men det går inte, han springer iväg. Alltså, oh my god, fick man en smart rocket. Alltså, man... Åh, vad god, vad dåligt. Rebel forces have triggered the uplink station. In order to protect our walkers, you must deactivate it. Oh my god, vad de är... Den är riktigt dålig... Närkamp den här. Det här är typ T21 eller vad fan då? Vi kör en runda till gärna som ska jag okej. Jag ska också stick. Vad ska ni någon? Du ska så. Det kommer Luke Skywalker i ryggen på mig. Var är han? Han håller på att dö. Fan, det är ju fan. Ja, det var kris och hit. Jävla, är ni 39-1? Men han... Ger man en fucking kill en pass? Jag är typ 5-9 nu. Jag är skit i OP. Det är faktiskt inte mycket bättre. Alltså, hur? Nej, jag vet. Ja då, jag levelade upp i ett vapen. Oh, level 13. Ja då. Vilket vapen? Nej, jag vet inte, jag heter på något. Hej. Bajs, jag är Sebastian. Ska man killa sig, ska du? Alltså, skojar du? Åh! Jag går 10-10. Jag går 6-8. Nej. Jag måste sticka nu. Ja, okej. Jag hör. Okej, nu räcker tar vi. Ja, det är klart ju. Åh, jävlar, fick jag. Vad missar? Det är mycket inte. Fan, de är lugn. Jag har inte kört på oss länge, så jag skyller på det. Är det med eller? Ja. Alltså, det är en som är level 3, det är inte okej. Jag kan inte ge någon level. Nej, det är enormt. Oh shit, jag också. Oh, jag är mitt i en fucking orbitostrack. Fast det var vårt lag. Fan, Lou får inte se mig. Alltså, vi kan bara få ändå, eller? Fan, jag hatar Lou. Kan du ställa läskig? Fan, vad kan vi ta se? De har av. Vi måste bli. Vi har bli. Vi måste ta bli. Ja, jag tror han var med mig. Hur fan kan jag inte få han? Jävlar. In order to protect our walkers, you must deactivate. Jag har noll för att göra. Rebel bombers are locked on our AT-AT. Det var någon som gör... Alltså, jag har två som gör. Den var krigad. Vad fan gör han? Ja, men jävla pulskärnen. Får jag gå 8-10? Det brukar fan gå bättre när jag kan campa lite.
Skämtar du själv? Huvudet typ fem gånger. Det är ett skit. Oh shit, de är bra. West Ham gör de 1-0 mot Liverpool, Antonio. Jävla bra. Men hur fan kan han få? Alltså jag hatar det här. Jag har en spik där jag hittar massa människor. Och sen nu bara... That's my life. Ja men de är sjuka hit, de är möta. Alltså, ska vi in till aulan imorgon förresten? Och kolla... Ja. Och lyssna på en jävla väktare jävla. Måste han. Ska vi det? Ja. Fan vad sjukt. Det är stämning. Det är ett sånt plats. Det är ju skitkåkigt. Vem fan bryr oss? Alltså det är nästan jävla onödig den regeln egentligen. Vilken del att de stängde om. Ja. Vad fan vem bryr sig? Ja, alltså Anton, nu är det nästan bud på att man lämnar för det tror absolut inte bara en inre. 08. Jag går 09, du går 2-12, det är faktiskt snäggt. Du säger du i alla fall då. Om du har dött flera gånger. Fan, det är någon typ cool. Jag tror att de har tagit se. Men åh! Det går så fika. De har bara... Organa has been dealt with. Sorry for being bad. It's not my fault. Ja, men jag har ju ryggar bakom dig. Tack, King. Känns bra. Alltså, tog du han? Nej, jag hade. De är ju ryggen. Jag har fått 10 assist. Svin. Det står där. Där på min sån här sak så står det 0-13-0-0. Det känns så himla bra. Så Janne, om det blir ett världskrig i Sverige. Och vi måste bli soldater. Om det blir världskrig och Sverige med. Och vi måste vara soldater. Alltså jag vet inte om jag vill ha det med mig. Jag lägger mig i en sån här bunk och camp. jag simmar ut i vattnet. Dör man. Ja, jag tror det dör. Jag bettar på att det dör. Hey, vi har ju alla tre nu. Tusen. Åh jävlar. Vi vann? Nej, det är härligt. Ja, men alltså vi vann först, eller vi leder. Ja, ja. Hur fan kan han få mig ö? Alltså, vi är bara shit. Ja, jag är ju på tusan. På tusan? På tusan, Janus. Vad är det? Nej, ingen. Tusan vet du inte det. Kommer jag efter det? Så tusan, Janne, dö inte. Jo, det gör jag hela tiden. Jag ska ta ben nu och stå här. Vad tusan Janne, dö inte nu, så vi kan be. Jag dör hela tiden. Men för tusan, jag hittar ingen! Yes! Fan vad gud! Tusan vad gud! Anton, du skulle sett det. Jag lovar, det är det bästa jag någonsin har. Men fan! De är alltid två mot en. Ja, eller hur? Det känns som det. Jag bara, jag går typ 11-15. De är osynliga. Jag lovar, detta är så här som en nördes. Jag är riktigt av det.
Ja, jag med. Ja, alltså, jag är hyfsad på start faktiskt. Jag går opposite ofta. Jag är ändå med på en runda på Kevins där jag går till 24-10. Det är fan. Så jag är ändå rätt gött. Jag har 24-60. Ja, vi vann. Jag ska dra nu grabbar, men vi ses imorgon. Ska vi fan lera vår... Kan vi komma i samma lag förresten? Fan vad gött. Men är det typ... Är typ alltså T4 och sånt med? Fan vad gott. Ja men vi see you lads. Aulan 10 över imorgon är det va? Ja men... Ja det... Ja skitsamma. Hej då lads. Oj, jag kan... Vad fan, den stäng...